Tack. Tack så mycket. Och tack för att jag får avsluta den här fantastiska dagen, för att säga. Jag kommer att gå in på en hel del av det som har sagts innan. Rika haft lycka. Och vi hörde också nu från Lars-Erik en hel del av det som jag kommer att prata om. Pilotprojektet bland annat. Och jag blev ombedd att prata om just detta med befintlig infrastruktur, som ju är något egentligen speciellt. Då. I nyproduktion så vet vi oftast, ja, vi vet hur vi ska göra lite grann nu. Och vi har också rätt medel att sätta tryck, och det blir faunapassager och det blir oftast viltstängsel. Om det är större vägar som ska byggas, alltså större åtgärder som görs. Men den flesta av viltolyckorna sker ju på befintlig infrastruktur. Alltså vägar och järnvägar som är byggda för väldigt länge sedan, som är väldigt dåligt skick också. Och som också inte alls fungerar för viltet. Jag kommer gå igenom ett antal olika åtgärdsförslag. Jag är i bakgrunden som forskare, så att mycket kommer att handla om det som handlar om viltpassager, stängsling och liknande, och hur den lösningen kan tänkas ut framigenom då. En del lite grann om teknik också. Det har vi pratat om. Viltolyckorna är ju en samverkan mellan, av flera olika faktorer. Alltså fordonförare har vi som Folksam pratat om. Djuren, infrastrukturen och landskapet. Det kan förgrena ut sig ytterligare i massa olika typer av samverkansfaktorer i olika steg då, och brytas ner på enheter efter enheter. Så att det är så att säga inte en faktor eller en aktör som får jobba med detta, utan det är ett helt system av olika variabler som påverkar just detta med viltolyckor. Det hänger samman hela frågorna om detta och behöver utredas i olika steg. Dels så handlar det om när viltolyckor behöver åtgärdas och var. Kommer nästa fråga, var ska vi göra detta? Och hur? Och hur är väl det jag ska prata om idag då mest? Men alla de här tre frågorna, stora frågorna, hänger liksom ihop på något sätt hela vägen fram. Och när det gäller när, så beror det helt på, som vi har diskuterat, alltså vilken målbild vi har och vilka gränsvärden vi kan acceptera. Allt från trafiksäkerhet till ekonomi, naturmiljö. Alltså när viltolyckor blir en naturvårdsfråga, som vi lyfter över grävling här till exempel, som då kanske börjar bli en naturvårdsfråga idag. Förvaltning och jakt, alltså ska vi köra ihjäl älgen eller ska vi äta upp den? Det finns ju, när vi hör, så är det många ytor idag där mortaliteten är lika hög eller kanske till och med högre än jaktuttaget då. Det finns också djuretiska frågor i detta givetvis också, och vi har en stor, alla som jobbar med detta har en stor uppgift vad gäller opinionen att påverka då, och visa att det här är faktiskt en fråga som vi vill ha på tapeten. Ulrika nämnde ju detta med riktlinjer i landskap som kommit ut nu förra året, och den ger ju i alla fall oss som jobbar med detta en väldigt bra bild för när vi ska göra detta. Den är väldigt skön att luta sig tillbaka till, för nu finns det enligt Trafikverkets i alla fall inriktning och direktiv så vägar och riktlinjer och gränsvärden då, när vi faktiskt ska genomföra åtgärder. Så det här är blivit jättebra. Ulrika tog upp vissa av de punkterna här. Frågan om var skulle egentligen kunna ha en egen presentation. För den rymmer så otroligt många frågor. Och hur vi ska göra detta. Oftast, så när vi gör detta, så bygger vi oftast analyserna på en bristanalys som vi genomfört för Trafikverket. Och den anger egentligen bara hur vägsystemen ser ut och hur befintliga passager kan tänkas användas. Den pekar ut var vi har de stora barriärerna i landskapet. Sedan använder vi databasen med Nationella viltolycksrådets databas med över viltolyckor. Och vi kan se var viltolyckorna har skett i landskapet, och det kan vi lägga på samma analys. Och koppla på olika typer av landskapsanalyser. Vi håller på precis nu och tittar och diskuterar vilka typer av landskapsanalyser som vi ska använda då. VIPG också med den processen som pratade tidigare här då, till exempel.
Så en trestegsprocess på något sätt ger oss ett svar eller en inriktning på hur landskapet ser ut, hur viltolyckorna sker och hur infrastrukturen ser ut. Och utöver det så behöver vi givetvis också göra manuell bedömning och ta hänsyn till kommunal planering och liknande för att kunna komma fram till en åtgärdsbedömning om var vi ska genomföra de här viltolyckorna, eller åtgärderna mot viltolyckor. Så till frågan idag då, hur gör vi detta? Jag har jobbat mest med infrastrukturfrågor för Trafikverket och som forskare, så att jag grundar det vi pratar om mest på det, men vi kommer även komma in lite grann på hur djurens synpunkt och fordonförare. Det finns egentligen två, när vi tittar på detta så finns det egentligen två stycken stora problembilder. Dels har vi våra motorvägar. Här är kanske inte viltolyckorna så påtagliga, men vi har väldigt stora barriäreffekter oftast. Vi har viltstängsel längst om. Djuren kan inte röra sig. De separerar djuren och de leder djuren till andra vägsystem också ofta då. Vi har en mittseparering och viltolyckorna sker framförallt i trafikplatser där djuren kan komma in. Men det finns ofta planskilda passagemöjligheter, vilket ger oss möjlighet att antingen anpassa dem eller kanske kontrollera att de fungerar redan. Ser vi på landsvägarna och de mindre vägarna så har vi istället en komplicerad medelhög trafikvolym som av viltet kanske inte alltid uppfattas som en barriär. De fortsätter passera här. Det kanske inte finns viltstängsel och det är därmed en rätt liten barriärpåverkan, vilket gör att vi får en rätt hög belastning av viltolyckor istället. Många av dem är uppgraderade, som vi ser, till kanske en 2+1-väg med mittseparering och viltstängsel, vilket är ur viltets synpunkt en väldigt, väldigt svår situation. För att dels så finns det kanske på alltså övriga vägnätet är anslutet till huvudvägen, vilket gör att det skapar väldigt mycket stängselöppningar där djuren går in. Och många av de här, om de sammanfaller, så används ju de som faunapassager i plan helt enkelt, där djuren går tvärs över vägbanan då. Helt oskyddade. På de större vägarna, det sker det har skett investering även på de större vägarna. Den här är en illustration som är gjord på den ekodukten som håller på att byggas just nu söder om Göteborg. Den som ni säkert har talat om som rasade. Det var en konstruktionsproblem. Man börjar om nu, man byggde faktiskt hela överbyggnaden och kom fram till ungefär mitten av vägen, eller ekodukten till mitten av brostöden, och sen så satte sig några av stampen där och stötterna för hela överbyggnaden. Och man har fått riva allting tyvärr. Man är precis på gång nu och startar upp bygget igen då, av själva överdelen av konstruktionen igen. Och man räknar med att man håller tidplanen. Men det här är jättedyra saker. Vi beräknar på att den kostar kanske någonstans runt 65 miljoner. Det tar ett och ett halvt år att bygga den. Det tar 3 år att planera den med vägplaner, MKB:er och alltihop då. En jättelång, tung process. Givetvis blir det en kronjuvel sen. Det kommer bli jättespännande detta. Och det ska också bli väldigt spännande om det här fungerar och vi får effekter av detta. Just i fallet Sandsjöbacka så genomför vi åtgärder även på en 2 mil sträcka runt om här. Vi förbättrar stängslet i trafikplatser. Vi bygger 5 uthopp och vi sätter upp någon färist för en anslutande väg som är dålig och liknande. Så att det är en hel räcka av åtgärder som vi gör förutom ekodukten. Men de flesta kommer att handla om ekodukten och givetvis att den är så dominant i det hela. Det finns ett antal i Sverige. De blå är befintliga. Större faunapassager eller ekodukter och liknande som har byggts på infrastrukturen. Och de röda är i planering i olika skeden. Man har kommit olika långt i dem. Så det pågår ett arbete med detta. En del av dessa som är här är i nyproduktion av ny väg. Och en del är som man planerar på befintlig infrastruktur. Hallandsåsen till exempel är på gång här nu. Som jag har här då. Någon form av utredning för att se om man kan bygga någonting för att bryta barriäreffekter på Hallandsåsen då. Så alla de här projekten
är på gång. Så det händer en del, det rör på sig. Men det kan inte lösa hela problematiken. Och det har vi redan pratat om idag här då, tidigare. Att dels är det väldigt dyrt, som vi sa, 65 miljoner kanske per objekt. Nu blir det väldigt stor då. Men sen en normal faunapassage kanske någonstans 20-25 miljoner. En lite mindre då. Och fortfarande väldigt, väldigt dyrt. Men vi måste se på det, därför måste vi se på det befintliga infrastrukturnätet. Och det finns väldigt stor potential här. Det här är en analys som vi har gjort över alla brodatabasen som finns i Trafikverket. Det finns redan 15 000 broar ungefär på vägnätet i Sverige. Och en del av dem ligger faktiskt ute på landsbygden och är fullt möjligt användbara för viltet. Och de ligger på stängslade vägar och allting ser frid och fröjd ut. Så vi har gjort lite studier för att titta på hur de har använts. Och här är liksom våran grova bedömning av vilken permeabilitet de kan tänkas ha, alltså hur mycket de kan tänkas använda. Så vi ser att det finns alltså en hel räcka med passager idag befintligt som används. Och det finns också en hel räcka som skulle kunna bli bättre av de här. Man skulle alltså kunna trimma in dem för faunan. Om man går ut och besöker dem och tittar och rättar till. Du kanske sätter skärmar på dem eller liknande. Och kan få dem lite bättre då och leda in djurens rörelse dit då. För det är själva nyckelfrågan för detta. Hur ser det ut och vilka typer av strukturer vill djuren ha? Och hur mycket passerar de dem? Och vad är det som styr användningen av de här befintliga broarna? Så för att kolla på detta gjorde vi en studie. Den här tar nog upp den frågan som kom precis härifrån, va? Eller vad var det? Ja, det var lite grann om... Hur... Ja, precis. Hur mycket vet vi att de används, så att säga, de befintliga? Och det här är en spårningsstudie vi genomförde för ett antal år sedan. Just för att titta på hur de befintliga passagerna används. Och portarna. Det är både broar och portar i detta materialet. Och vi ser egentligen ingen större skillnad. Både på bro och port ser vi att bredden är jätteviktig för djuren. Och det är väldigt bra ur en planeringspunkt. Om man säger att det som står target value är både på rådjur och älg här innebär att vid 100% så har vi en 100%ig permeabilitet. Alltså djuren går igenom där helt smärtfritt. Och för älg hamnar den någonstans runt 23 meter i bredd och för rådjur någonstans runt 20 meter i bredd. Bredare än så bedömer vi inte att passagen behöver ha för dessa arter egentligen. Du kan inte pressa in mer djur ändå per tidsenhet för att de är så stora så att det är fullgod passagemöjlighet för dem. Vi ser att passagens längd är av betydelse. Ju kortare den är, ju bättre är det för djuren. Är det en riktigt lång tunnel till exempel så är det problematiskt att gå igenom. Jag tror inte riktigt att ett djur har det perspektivseendet så man förstår att om det är 60 meter igenom att det faktiskt finns en utsida och en möjlighet att ta sig igenom där. Vi ser att störningar från trafik påverkar djuren negativt. Är det mycket människor som går igenom så påverkas de negativt. Och vi ser att avstånd till närmsta annan lämplig passagemöjlighet är ett negativt samband. Alltså. Det är ett högre passageindex när det finns fler passager i närheten som är bra. Vi får alltså ett helt ekologiskt system förmodligen som kanske använder de här. Finns det bara en passage i landskapet som är, så är det faktiskt så att det är mindre djur som använder den än om det är flera stycken som ligger längs en hel sträcka då. Men att bredden är en viktig faktor, det är något som vi känner är väldigt bra. För det är enkelt att ändra och det kostar inte så mycket pengar heller. Om vi ser på en 6 meter bred port som vi har här, som en normal traktorport för skogsbilväg eller någonting, har kanske en 7% i permeabilitet för älg. Alltså är alltså 7% av älgarna som kommer fram till den går också igenom. Medan om vi förökar den till kanske 12 meter så ligger användningen ungefär runt 40%. Och ökar vi det ännu mer, nu är det en bro här, så kanske vi kommer upp till 60% för älg. Så att ju större och bredare och mer volym de har, ju mer kommer också djuren att använda dem. Upp till en viss nivå då, som vi bedömer då som en soffor älg, kanske någonstans runt 23 meter. Men kostnaderna mellan den 6-metersporten och 12-metersporten är inte så ofantligt dyr när du just gör det i nyproduktion. Så det har vi sagt att är det nyproduktion så vill vi gärna att de görs större då, va, för att de ska kunna använda sig av viltet. Om det är ett bra läge i landskapet.
Ja, de här 12 000 vi har nu då, portarna och broarna. Om vi vill göra dem bättre för viltet vid blotta anblicken så kommer vi försöka testa att sätta skärmar på dem helt enkelt på detta sättet. En skyddsskärm på en faunapassage eller en konventionell port, vägport så här ligger ungefär 1-2 miljoner per passage beroende på vilket skick själva porten är från början. Behöver den repareras mer så kostar det mer pengar givetvis. Också beroende på vilken typ av väg det är. Och detta tror vi har potentiell effekt för djuren. Och vi kommer försöka undersöka detta. Men studier behövs som sagt. Och vi påbörjat en studie nere i Skåne. Väg 11. Det finns en faunapassage vid Vomb där som är byggd för kronhjort. Den har diskuterats under många år om den används eller inte. Vi har haft kamera där nu under ett år nästan snart. Och det vi vill titta på, det vi gör nu är att vi kommer söka pengar och försöka sätta just skyddsskärmar ovanpå den här porten. Ja, du ser porten där. För att skärma av djuren från trafiken så de inte behöver se trafiken. Vi har filmat lite grann utanför och runt om. Vi kommer fortsätta under sommaren med detta. Och vi ser att de här djuren som kommer fram är oftast väldigt skygga som den här kronhjorten. Kronhjorten är ju väldigt... väldigt nervös och tittar om sig och väldigt, väldigt beroende. Och den kastar sig runt, den kommer tillbaka, den tittar. Nu är alltså passagen i ögonriktningen bakåt åt detta hållet för djurets synpunkter. Och vi hoppas att den här beteenden ska kunna påverka detta, att djuren istället går igenom mer harmoniskt helt enkelt då. Vi får se, så vi hoppas att vi ska kunna sätta på skärmar på en sån här och se om vi får effekt på det. Så, det är på de större vägsystemen där vi har planskilda passager. Men på de mindre då, är det sämre beställt med just planskildhet. Vi har nästan aldrig några... broar eller portar som vi kan titta på och bedöma. Utan vi kanske har som E18 i Värmland ett typexempel här. En väldigt, väldigt hög viltolycksbelastning. Vi har korta sektioner med viltstängsel som oftast är väldigt dåliga. Det är alltså många anslutande vägar till dem. Det är viltstängselslut som oftast är väldigt utsatta av viltolyckor och liknande då. Vad gör vi här? Och det är en marig bit att lösa. Det som vi kommer försöka nu på våra platser, det som egentligen pilotprojektet en del rymmer ut i, som vi hade uppe tidigare här, är att vi ska testa nya typer av faunapassager. Och det har gjorts på några ställen, faunapassager i plan helt enkelt, på vissa typer av vägar då. Just den här bilden till höger där är från Torsby, där vi har viltolyckorna koncentrerade norr och söder om ett befintligt kortare viltstängsel. Och vår tanke är att försöka bygga en sån här någonstans lämplig plats på mitten på den här, sätta upp ett viltvarningssystem och se om vi kan få en bra plats för djuren att gå och en säker passage över vägen. Det har gjorts på några ställen. Rosviksbodarna har det säkert talas om. Det har nedlagt nu. Vi har Haraldsmåla som är i funktion på E22an. Väg 23 Osby hade man också. Det var den bilden som jag visade här som var förut. Har också testats. Men nästan alla av de här har ju stängts ner hittills. Och varför är det så då? Jo, det vi ser och det vi funderar när vi tittar på dem det är att vi ser att det är en bristande generell funktion av själva viltvarningssystemen. Det är svårt att göra det här så att det fungerar bra. Tekniken har kommit en bit. Vi tror att vi ska kunna lösa det då. Det kan vara bristande detektion av vilt som styr själva systemet som är brister i. Vi har sett att det varit brister i varningen till bilister. Både Osby och Rosviksbodarna hade väldigt... blinkande lampor på konventionella älgskyltar och liknande. Men det var väldigt otydliga varningar till bilister. Det har funnits problem i driftskedet. När det väl kommer över till driften så är det svårt att drifta det för man vet inte riktigt hur det fungerar rent tekniskt. Du får en system som du inte kan hantera. Men det har också funnits brister i själva utformningen av faunapassagen i plan och vägutformningen. Det har funnits vajerräcken på plats, jobbiga vägslänter och liknande då, va?
har det också kanske varit fel infrastrukturklass. För hög trafikvolym, uppåt 8000 fordon per dygn i Rosviksbodarna. Haraldsmålar har trots allt 7850 och det är det väldigt högt för att låta djuren gå över vägen då. Någonstans får nog Trafikverket sätta ner liksom foten och säga att här i detta intervallet är det lämpligt. Men vi ger inte upp. Många system föreslås nu. På E10 i Norrbotten har vi två system, åtminstone passager i plan för älg. Man diskuterar om man ska ha viltvarningssystem där. 45an i Värmland diskuterar man två i det som vi kallar pilotprojektet. Östergötland är också pilotprojektet Åtvidaberg. Väg 42 vid Koberg är en sån här känd hotspot i Västra Götaland. Där det är ofantligt med olyckor med både dovhjort och vildsvin. Sen väg 108 i Svedala, där tittar man också på två system på den sträckan. Och förutom detta så jobbar ett projekt som heter Vildsäker järnväg. Och där tittar vi ungefär på samma typ av lösning på 24 platser. Så nu pratar vi på 34 platser här inom en rätt snar framtid. Som kommer. Och i och med att det är så många platser nu som föreslås. Får detta då, vi kallar detta ITS-system för viltvarning. Kan vi kalla det någon form av information eller intelligent trafiksystem för viltvarning, så behöver vi samordning. Det är mitt absoluta förslag och egentligen det jag sagt till Trafikverket. Om vi ska göra detta nu så måste vi ha en samordning av alla de här systemen. För att när vi ser på historiskt sett så har de fallerat för vi inte haft samordning, så vi måste försöka bygga upp någon form av plattform för detta. Kanske någon form av övervakning för ITS-varning eller ITS-system för viltvarning eller liknande dit alla system då, om det är på järnväg som den uppe till vänster eller väg är det knutna till då. Och det ska vara knutet för styrning av systemen givetvis, det ska vara knutet för uppkoppling live. Du ska alltså kunna ha en kamera till exempel på varje passage så du ska kunna koppla upp det live. Du ska kunna lagra inspelat material varje gång en älg går igenom så ska den här älgen också, förutom att aktivera varningssignaler om det är väg då, också aktivera någon form av kamera så att den spelar in sig själv. Och vi kan titta på hur den betedde sig och vi kan också se om passagen fungerar eller inte. Men vi måste ha det för driftkontroll och vi måste ha det för kommunikation. Helst ska vi kunna styra den här faunapassagen från en central plats också då. Så just detta tittar Trafikverket lite grann på nu och funderar lite grann hur detta ska kunna genomföras på bästa sätt då. Detta är ju faunapassager i plan då, med ITS-skyltar. Men man skulle också kunna använda ITS-skyltar. Vi har haft uppe det idag redan också. Det kom någon fråga om detta. Kan ni inte använda aktiv viltvarning i vissa områden? Och det är också något som är på gång givetvis. Vi tittar på det i Åtvidaberg i pilotprojektet. Och det är att vi har vissa långa diffusa sträckor med mycket viltolyckor med rätt låg trafikvolym. Och vi kan liksom inte hantera och bygga stängsel på dem. Det är liksom fel vägklass att sätta upp ett stängsel på. Och detta med radiomeddelande är en sätt. Men en annan sätt att kommunicera är ju i så fall med visuellt då. Nu ser ni den skärmen eller bilden dålig. Men den är från Haraldsmåla. Där sitter det en älgvarningsskylt som aktiveras av älgen då. Men tanken är att i ett sånt här system, kanske längs en väldigt lång ostängslad sträcka. Det kan vara en sträcka på flera mil, att du kommer in i någon form av viltvarningszon eller liknande. Så tänder vi upp de signalerna, eller den varningsskylten under de tiderna där vi historiskt sett har sett att viltolyckorna har varit frekventa. Just i det här fallet, runt Åtvidaberg, så har vi extrema, jag har bara brytit ner det på två årstider här nu. Men ser du på september till februari som är den ljusblåa linjen till exempel, så ser vi att absoluta majoriteten av alla viltolyckor är vid den tiden. Alltså vi mellan 15 till 17 och 18 någonstans under de årstiderna. Vi kan fortsätta bryta ner det för att hitta ett sätt att styra den här viltvarningen då. Så den är styrd till när risken för viltolycka är som störst. För övrigt så är den inaktiv då, just för att öka effekten. Och det vi får bort på det skulle vara de topparna i så fall. Vi kanske kan sänka dem lite grann. Det här kommer inte vara revolutionera detta. Men vi kanske sänker dem med 30-40% under de tiderna. Om vi får trafikanterna att acceptera den här viltvarningen då. Det finns potential
ITS. Man har gjort det på andra ställen, viltvarningsskyltar och liknande aktiva. Från Schweiz finns det en studie med 7 platser. Det är platser som inte haft stängsel innan utan som försätts, alltså ostängslade sträckor som har försätts med stängsel, en viltpassage i plan och viltvarningssystem. Och då har man en reduktion av viltolyckor på de sträckorna med ungefär 81% om man sett. Helt okej, jättebra. Även det samma från USA, ett par platser. Även här är det sträckor som inte har haft... Nej, de två lägre där är sträckor med den där. Alltså en mer lång... Alltså en viltvarningssystem som verkar över längre sträcka då. Medan den nedersta Arizona där tror jag är en viltpassage i plan. Där man har allting kontrollerat på ett ställe så att säga. Där du varnar bilisten 150 meter, ungefär 200 meter åt hela det andra hållet när den kommer in till passagen då. Så det finns potential i detta. Och vi önskar givetvis kunna få fortsätta med detta i Sverige också då va. Djuren är en faktor till som vi kan försöka påverka. Vi har pratat om det att det är svårt och det är komplicerat. Vi kommer prova i ett projekt som vi benämner viltsäker järnväg. Och vi kommer prova att utforma teststationer och testa teknik för viltavvärjning helt enkelt. Om vi kan bygga... Vi sätter stängsel på 5 mil på 5 sträckor. Och börjar bygga detta i höst preliminärt. Vi håller på med järnvägsplanerna nu och vi kommer få ungefär 25 teststationer eller faunapassager i plan. Och vid den stationen så ska alltså tåget när det ankommer då, 2 minuter innan denna faunapassagen skicka en signal till platsen. Om det då har detekterats en älg eller ett rådjur vid den här faunapassagen så ska det sätta igång någon form av skrämselutrustning då, eller skrämselsystem då, antingen ljus eller ljud eller vad det må vara då. Det kommer vara innovatörer och teknikutvecklare med i detta då. Det är jag som forskare kommer inte vara med och egentligen vi kan säga vad vi tror men allt kommer bygga på den tekniken som de här kan ta fram åt oss då. Då ska vi testa om detta fungerar. Jag tror det kommer bli skitsvårt. Gårdsjö finner den där i Laxå, en av de sträckorna, jättelång sträcka. Här kommer vi bygga 9 teststationer, men det finns också 10 konventionella broar och portar som fortfarande kommer fungera för viltet. Som vi har bedömt vara helt okej. Okay. Den är som alltså 2,13 mil lång sträcka då, som förses med viltstängsel här nu då. För att få bort viltolyckorna eller viltpåkörningarna på järnväg då. Ja. Det var det jag hade. Tack så mycket.